Så ska det låta är tillbaka med nya artister, låtar och tävlingsmoment. Allt för att få liv i det nu 13 år gamla programmet. Något vi däremot kommer att känna igen är programledare Peter Settman som efter 5 säsonger fortfarande får gästerna att ha roligt. Hur lyckas han med det? I jobbet som programledare för Så ska det låta så handlar det både om att vara programledare och leda programmet. Men lika mycket att försöka skapa en bra stämning där de kan vara... Liksom känna att jag kan gå ut på golvet, jag kan, det är inte så farligt. För många är nervösa och så här, och det är viktigt. Det blir ett bättre program om nerverna blir lite lugna och folk tycker att det är en bra känsla. Och hur långt är du villig att gå för att få dem att slappna av? Det jag gör är väl egentligen mest i programmet. Det är klart jag kan ju utöka det här till någon slags massageservice innan och efter eller någon form av coachning. Men jag har inte kommit så långt än. Men jag är nog beredd att gå ganska långt för att de ska vara avslappnade. Finns det någonting konkret du kan berätta som du har gjort? Nej, men det här är ingen det finns ingen uttänkt strategi eller sådär. Men jag tycker att det är min skyldighet och lite mitt jobb att när jag är där att förmedla en känsla att om artisterna är igång och så kanske man känner att det finns mycket nerver med i bild så brukar jag gå fram liksom, även om programmet går, de klipper ju bort det sen och bara säger bra, det där var verkligen när de har gjort en riktigt bra prestation så vill jag verkligen visa att nu är du hemma. Det där är jättebra. Och det kanske är ett sätt att släppa. Eller att folk som kanske får lite onödigt mycket respekt för mig. För att de är så, nu är jag programledare och det är mycket att göra så här. Så försöka bryta den så att de inte har för mycket respekt. Det som känns väldigt kul med den här säsongen. Det är att vi nu kommer. Vi har ju gjort om programmet delvis. Så vi har några nya moment. Och ett av dem kallar vi bildrebusen. Det är väldigt kul. Då ska man alltså gissa på en titel som göms bakom ett antal bilder. Och så långt kanske inte låter så speciellt kul, men det blir väldigt roligt. Dels är det underfundigt gjort och sen så är det, liksom, det är både tempo och så gäller det att vara klurig. Så att jag tror att när man tittar på programmet hemma så kommer man vara så här, fan, jag är mycket smartare än Tommy Körberg. Jag menar, och det vill nästan alla svenska män vara. Poppar upp. Det var väldigt roligt i programmet när Peter Magnusson var med tillsammans med Pernilla Wahlgren och så hade jag Tommy Körberg och Petra Mede på andra sidan. Det var väldigt kul, för det var musikaliskt och väldigt roligt. Och sån extrem energi. Det var väldigt kul. Det kommer jag bara ihåg. Sådär. Första programmet också med Cookies and Beans tillsammans med EMD blev väldigt, väldigt bra. Det var sådär. Alla är duktiga sådär, men jag hade inte superstora förväntningar. Och så bara pang. Och det är tuff konkurrens på fredagarna. Det ska man klart för sig. Men just nu, jag kan ju inte göra mer nu. Jag kan försöka liksom sådär, vad säger man, chocker eller... kupper typ utanför studion på något sätt. Att jag springer naken på Gärdet eller något sånt där. Och sen försöka härleda det till Så ska det låta. Det låter lite långsökt, jag vet. Men vad gör man inte för att få publik?